Erik Malmfull heter jag. I den här första delen utav CSS3-genomgången så ska vi titta lite grann på hur man skapar rundade hörnen. Och det bästa är att när du ser den här filmen så scrollar du bara ner till texten och här nere finns en länk. Och den här länken går då till den här sidan, CodePen. Himla fiffig editor på nätet som man kan simulera och testa och laborera med HTML, CSS och JavaScript i. Och det är den här webbläsaren som jag kommer på något sätt, eller webbverktyget som jag kommer jobba med när jag demar saker och ting. Och det vi har framför oss nu då, bara för att snabbt gå igenom koden och lite grann hur man kan navigera här inuti. Det första jag vill att ni ska göra är att klicka på fork. För klickar ni på fork då får ni en egen version utav koden helt enkelt. Och ni kan spara den om ni vill, och även fast ni inte har något konto så kan ni faktiskt spara den. Och då gäller bara att spara själva URL:en, sen ska ni komma tillbaka till samma kodstycke igen. Annars är det någonting att föredra att göra, att jobba med och skapa ett konto, för att det här har man mycket användning utav. På vänstersidan så har vi då ett fält för HTML, ett för CSS och ett för JavaScript. Och ser det inte exakt ut så här för er så handlar det helt enkelt om att jag har förändrat layouten här på verktyget. Man kan flippa runt de här boxarna för att få en utvecklingsmiljö som man själv tycker är bra. Och man kan då stänga och dra samman några av de här boxarna. Så jag kommer nog stänga CSS eller JavaScript-boxen för att fokusera mer på HTML och CSS. Jag ska göra även det här lite större så att det verkligen syns vad jag pysslar med. Och det jag har den början så är det en divbox som jag har lagt en klass som heter CSS3box. Och sen så har jag skrivit CSS3 inom en H1-tagg och lagt här i. Och den CSS-koden ni får med från början är absolut inget konstigheter. Jag har lagt lite både regler för bakgrundsfärg och lite grann hur den här boxen ska lägga sig i mitten. Och sen så satt vissa färdiga regler då för den här boxen här på högersidan. Hur stor den ska vara och att den ska vara orange och sådär. Men det jag vill göra nu är att skapa runda hörn på den här. Och det var någonting som man tidigare behövde ha Photoshop för att lösa. Och för att göra detta sätter jag då till en till klass på min divbox här. Man kan ju ge egentligen alla element flera olika klasser. Så jag skriver helt enkelt till värdet round här. Och sen så släcker jag faktiskt min HTML-avdelning. Och min JavaScript-avdelning så har jag bara med CSS-avdelning kvar. Jag skapar några nya rader och skriver då till min CSS-regel. Och som ni vet så när man jobbar med klasser då är det då punkt för när man då ska adressera en klass. Vad är det då vi ska göra? Jo, vi ska då skapa runda hörnen på den här boxen. Och det man då utvecklar då, det är då den här regeln som heter border radius. Och man kan då sätta den till 3 pixlar till exempel. Och då ska vi då få ett annat utseende om man stavar rätt. Så 3 pixlar, då får vi då 3 pixlar runt om hela boxen. Och allt vad man ökar radius-antalet då, så får vi då mer och mer rundade hörnen. Och någonting som är viktigt när man då använder sig av CSS3-regler, det är att beroende lite grann på vad man har för webbläsare, när man besöker sidan, så om man har en äldre webbläsare så kanske inte riktigt hanterar detta. Då är det viktigt att få med någonting som kallas för vendor prefixes. Den exempelkoden som på något sätt, när den laborerades fram, så fanns det då företag som Google som hade sin webbläsare Chrome och även då Safari och Opera som jobbar då med samma, vad kan jag kalla det för? Det är en kodsnutt för att hjälpa äldre webbläsare helt enkelt att förstå vad border radius egentligen betyder. Då skriver man WebKit för att få med sig Google Chrome, Safari och Opera, och man skriver Moz för att få med sig Mozilla Firefox. Så streck, mos, streck, border radius. Och då får man exakt samma
utseende då på boxarna i alla webbläsare.